Ja. Gamla morfar, han kan han. Och inte en fläck. Som sagt, bara. Vad är det nu då? Bootsman. Tror du att farbror Melker är riktigt klok? Tror du att han tycker att det här är snyggt? Ja, varsågod. Stig på bara. Det är ett snyggt arbete, det måste jag nog säga själv, fast jag har gjort det själv så att säga. Kanske lite annorlunda i färgvalet, men... Nej, men vad är det här? Ja, Melker. Ja. Lite annorlunda är det i alla fall. Jag svär, jag har inte gjort det. Jag svär, jag har inte gjort det!